Filmen någonsin. Allihopa? Eller? Ja. Ja. Utom jag då? Ja, du då? Fredrik vill inte heller. Jag behöver inte vara med. Jag skäms. Hallå! Jag försöker finna p-vakt, vad fan. du kan identifiera ifall du får en bot. Det är din jävel. Jag vet vad du vill. Lite attityd. Ja. Ja, men... Ah, ja, du sitter inte här. Vad sa du? Jag sa, han lättade över henne. Nej, jag ska titta dig. Inte bara ett annat. Jag tänkte en mikrofon. Okej, 3, 2, 1, action. Camera. Yeah.
Jag stiger i oss. Oj. Men var? Men härifrån bara en halv minut. Ska vi så vrida då hela tiden. Alltså det går inte. Kan vi komma närmare? Ja, närmare kan vi gå, absolut. Ta val på ordet. Ska vi hoppa in i en spårvagn och bara göra en förbisvepning på det ena i en spårvagn utan att be om lov. Och nu är det så mycket att be om lov, jag vet inte. Kör på!